Jens Hedström, är vi här på ditt kontor. Vi har precis skrivit kontrakt med James Virgin. Hur känns det? Känns bra, såklart. James har vi haft i sikte sedan säsongen var över och när säsongen var igång. Vi pratade med honom inför det här året. Man kände att han ville ha ett år till i division 1 och testa. Men ja, han kände att det var rätt tid att komma tillbaka och vi vill gärna ha tillbaka James som har börjat stadga sig här i Piteå också. Så att det känns väldigt naturligt att försöka få honom tillbaka. Och han kommer vara med och bidra med sina styrkor, framförallt sin offensiv från sin ytterbacksposition som, ja, där han gjorde 8 assist förra gången vi var i 2:an och jag tror att vi kan hämta hem ett par poäng på honom också i år. En ganska tung värvning att landa så här, känns det som. Så är det. Han har varit 3 år i division 1 och spelat dagligen där och nej, det är en spetsspelare, så är det. Om vi backar tillbaka lite grann och kollar på de spelarna som vi har värvat hittills då. Vi har ju fyllt truppen med några spelare nu. Hur känns det? Jag tycker det känns bra att vi framförallt har fått de lokala spelarna som vi har sökt efter. Vi har haft vår profil som vi har utgått från och det handlar om att få hit killar som är jävligt träningsvilliga, har en hög dos av självinsikt och vill ta sig framåt och det tycker vi har fått i grabbarna som har skrivit på. Så det känns spännande att se vilka kliv de tar i år. I fjol var det väldigt många som utvecklades och fick gott om speltid och utrymme. Så ja, det är ett spännande år framför oss. Hittills har det kommit in ganska många unga spelare. Kan man tänka sig att det blir lite äldre spelare eller blir det mer rutinerade spelare som kommer in nu framöver? Vi har ju kvar från fjolårets trupp Gustav Nord, Joel Edström och Anton Rosengren som vi hoppas ska förlänga alla 3. Och det är en bra åldersmix där. Jag tycker ändå vi ligger hyfsat. Vi har James nu som ska på 28, Rickard 32, 33. Vet inte riktigt men ja, och så sen har vi en bra mix. Framförallt har vi fått behålla våra killar som ligger runt 23-24. Det är där vi brukar tappa dem. Ja, men vi har fått tillbaka Grimstad, vi har fått in Viktor Wiklund som 27 år och så att åldersstrukturen tycker jag är bra. Lite annat tankesätt nu än vad det kanske har sett ut tidigare. Absolut. I fjol handlade det mycket om att försöka få in killar som vi trodde skulle hålla över hela år. Vi visste att det skulle vara en ganska liten trupp, en smal trupp. Det kommer inte bli jättemycket större i år, men något namn till. Och ja, vi lyckades ju förträffligt med att hitta rätt spelare och de som var redo att ta sig an utmaningen. Och, ja, vi försöker gå på samma spelarprofil som vi hade i fjol, så vi kör på år också. Sen, ja, vi är attraktiva som förening i år. Vi gjorde ett bra år i 2:an och man märker att folk pratar gott om oss och spelare som har varit här att det finns goda möjligheter till utveckling om man själv vill. Hur många platser är det som ska fyllas? Just nu är vi 13 utespelare med James underskrift och 2 målvakter och vi ska in med 5 spelare till utespelare i alla fall. Kanske kan bli någon till också, men minimum 5. Men det känns bra nu i alla fall? Det gör det. Det var efter fått klart med Jeppe här som tränare känns det som att det kommer rulla in någon underskrift till snart. Så är positiva tongångar just nu. Men vi pratar lite grann om Jeppe då, nya tränaren här som kommer in. Han är inte på plats än och han är väl på plats när han kommer i januari? Precis, han kommer 8 januari då vi drar igång med träningarna för här är truppen på riktigt allvar. Då hoppas vi att de största delarna av truppen kan vara på plats. Vi kommer kanske inte ha fyllt alla platser riktigt fullt ut, men så han dyker upp 8, så det ska bli spännande. Vi ser fram emot att sätta igång arbetet och jag tror spelarna gör det också, känner sig spända och kul med en ny tränare som man inte har stor koll på. Men ja, det känns bra när vi har suttit med Jeppe och vi har samma filosofi och samma tankar och idéer, så att bara positiva tongångar där också. Han kommer då ända från Stockholm och Bayern nu senast då. Hur hamnar han på eran radar? Ja, det är ju genom kontakter såklart har vi fått jobba. Det var Roger Sandberg, tidigare PIF-spelaren, som tipsade om Jeppe initialt. Sen har vi fått ta lite ytterligare referenser på honom. Jag träffade honom när vi var ner till BP och hälsade på. Sen var han hit förra veckan och såg hur vi hade då. Efter det så har det gått ganska fort. Men initialt genom Roger Sandberg, så vi får skicka ett extra tack åt honom. Känns det som en säker källa? Det gör det. Så att det var tryggt att börja där.
Men det ska bli intressant och väldigt spännande att se vad som har att erbjuda här framöver. Så jag hoppas att ni lyckas landa några tunga spelare. Så är det. Det är ju vissa positioner som vi har kvar att fylla och ja, snart har vi fyllt försvarssidan. Vi har 7 stycken, vi ska in med en till. Så att det är klart, det kommer landa lite spelare lite högre upp i planen här framöver. Och ja, vem ser vad vi har att erbjuda. Spännande! Tack ska du ha.